Hej, mitt namn är Tim Fredriksson och jag jobbar på Edge Technology. I denna video kommer jag att gå igenom hur vi skapar en 3D-modell från en enkel 2D-ritning in i Designer. För att sedan paketera ihop den med en fixturering och ämne och skicka till EdgeCam. Då kör vi! Det vi börjar med är att vi börjar öppna ritningen. Sen kommer jag byta färg på alltihopa så att jag kan filtrera nu på ett enklare sätt. Så jag byter färg på de andra vyerna jag vill ha. Egentligen kan jag slänga dem om jag vill, men i det här fallet så har jag allting kvar, men kan filtrera på färger som i det här fallet. Sen kommer jag ta och rotera vyerna. Och det gör jag så att jag kan få hjälp med vyerna i respektive 3D-område kan man säga. Så att jag kan använda dem för att höja upp och så vidare från dessa ytor. Så det gör att jag har roterat upp dem nu som de kommer vara. Och nu tänkte jag ta och flytta dem till rätt plats. Man kan såklart lägga upplägg på flera sätt och lägga dem utanför eller veta mått när man ska extrudera och sådana saker. Men i det här fallet så är det ganska enkelt att få alla mått och allting gratis. Så att som ni kan se ganska snart kan använda mig istället för att ta måtten. Som ni såg nu så gjorde jag en nollpunkt. Och tack vare nollpunkten så kan jag nu få ut områden. Och dessa områden kan jag använda för ett enklare sätt att kunna extrudera soliden eller de här tråddimetrierna. Så där har vi extruderat den första delen. Och som ni ser när jag har ett aktivt arbetsplan på respektive vy så får jag fram de här områdena. Och då kan jag då klicka i områdena istället för att klicka på några linjer. Så sen att istället för att egentligen använda något mått nu, som jag skulle kunna gjort såklart, så tack vare att jag har lagt vyerna på rätt sätt så kan jag då ta snappingpunkter och bara dra pilarna egentligen till rätt punkter. Jag kan antingen revolva och svepa omkring geometrin eller som i det här fallet då använda en enkel och blanda egentligen lösningarna med att göra en vanlig cylinder. Och som ni märker så gör jag samma sätt ungefär rakt igenom. Att jag lägger nollpunkt, ett arbetsplan, på det område jag vill extrudera på ett bra sätt. Så får jag fram ett område och så kan jag extrudera den vid de här områdena och då använder man de här vyerna på det här sättet. Alternativt om jag vet mått direkt. Så sakta men säkert så bygger jag upp min solid från de här tråddimetrierna. Egentligen den helt vanliga ritningen som jag har plockat in.
Och kan nu använda mig av egentligen normal copy-paste, så funkar med Ctrl-C, Ctrl-V eller med copy-paste-knapparna. Och varför jag gör det i det här fallet är för att jag vill skapa ett ämne. Så då kan jag då döpa om med lagerlistan på det här viset och släcka bort så att jag har bara den jag vill ha som ämne. Och på den kan jag då anpassa soliden efter mina önskemål så att jag kan skapa en ämnesfil från det. Då har jag ett paket egentligen med både ämne och solid. Jag kommer nu förbereda en nollpunkt eller ett arbetsplan för att kunna använda för att kopiera mot en fixturering. Så nu kommer jag visa hur jag egentligen på ett enkelt sätt till och med släcker och stänger den solid jag har jobbat med. Såklart kan ha den öppen vid sidan av, men då kan ta paste från den jag kopierade, så ligger den kvar temporärt och väntar på att jag ska pasta in den. Och som ni ser nu så har vi ett färdigt paket med en fixturlösning tillsammans med ämne och en komponent. Trycker då på Send to Cam-knappen så kommer nu automatiskt öppna Edgecam och skicka in det här paketet med filer direkt dit. Så ser det. Då har vi fått in allting in i Edgecam. Och det vi nu kan göra är att jobba vidare in i Edgecam på samma sätt som vi är vana att göra. Jag kommer nu och orientera upp den och sätta nollpunkt. Välja ämne. Välja fixtur. Hämta in min postprocessor. Och hitta en enkel feature på ett spår i det här fallet. Som jag då tänkte bearbeta med en pinfräs och lägga ut lite waveform-bana. Så jag har fått ut en bana och nu när vi öppnar simulatorn så kan ni se att vi har ett paket färdigt in till simulatorn. Och där så har vi gått egentligen från att vi har gjort en ritning, eller från en ritning till att extruderat upp en solid från det och skapat ämne och lagt in den på en fixering, skickat in i Edgecam, lagt körbana på det. Sådär, då har vi gått igenom 2D till 3D. Visst var det enkelt? Glöm inte att prenumerera på vår kanal
På så vis kan du få aviseringar i framtiden så fort vi har lagt upp nytt material. Och skriv eventuella kommentarer nedanför vad ni önskar i framtiden eller vad ni tyckte om videon. Tack så mycket!